Hej allesammans och välkomna tillbaka. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med testar nytt smink. Det var en stund sedan jag gjorde det här. Oh, vilket läte. Och jag är så himla taggad, jag har så mycket roligt framför mig. Jag har bland annat Smashbox nya foundation eller tinted moisturizer. Jag har en primer från Benefit, jag har Hoola Light. Jag har en highlighter palett från Dior. Jag har nya fransar ifrån House of Lashes. Jag har lite nya penslar som har släppts hos Flair. Jag har, nu ska vi se här, Tarte Cosmetics, deras senaste palettsläpp. Jag har en eyeliner, ett glitter. Jag har Fenty Beautys nya gloss. Och jag har Linda Hallbergs nya, vad heter det? Ögonbrynsprodukter, eller de är inte jättenya längre kanske, men ja. Och det tänkte jag att vi skulle testa idag. Och jag hoppas att ni är taggade på det. Vi börjar någonstans och det här är ifrån Lano Lips, deras Golden Dry Skin Save. Och jag tror att det här är som en lite lystergivande, vad stor den var. Men det är i alla fall ett läppbalsam typ. Och jag fick höra, för att den här fick jag utifrån Sephora när, alltså Sephora hade ett, oj vad hård den var. Sephora Cosmetics, nej Sephora Scandinavia hade ett event med Spalt PR nu inför våren liksom. Så en del av de här sakerna är från det eventet liksom. Och det här är en av de sakerna som jag fick då. Och det var många av er som sa när jag visade upp de här, den är plomberad, att påminner väldigt mycket om Glossiersbomb.com som jag älskar. Och jävlar vad tjock. Åh jävlar. Nej gud, det här kan inte jag få ut. Jo, kolla nu. Jävlar vad tjock. Oh. Okej. Det här får ju ligga lite som skyddande, tänker jag, medans vi gör ögonen och så. Okej, jag trodde den skulle vara lite skimrig, men jag var inte säker. Det står i alla fall Golden Dry Skin Save Sav. Rub a dollop of salt between your arms into a fine emulsion. Apply to the dry area. Allow to absorb och settle. Det antar jag om man ska ha mer typ här, armbågar och sånt. Spännande. Jättespännande verkligen. All over skin sage. Sage. Jag vet inte om man säger salve. Ja, spelar ingen roll. Väldigt, väldigt tjock. Det gillar jag på läpparna, speciellt nattetid. Ska bli kul att testa den lite mer. Det blir bara för att jag ville visa upp den som jag tar med den liksom. Jag tänker att jag börjar med ögonbrynen sen innan vi börjar med ögonskuggan. Och jag har köpt hem två stycken saker från Linda Hallbergs brynline. Jag har köpt Infinity Power Brows som är deras gel. Ska visa hur den ser ut i den här i rosa förpackning. Och det är alltså en genomskinlig gelé. Den ser ut så här, typ en liten mascara. Jag har inte tittat på den ens. Oj, den hade en väldigt stor wand. Jag trodde att den skulle ha en mindre. Men det här är alltså en genomskinlig gelé. De har också släppt en färgad gelé. Men jag använder oftast inte det. Just nu använder jag typ bara, i flera veckor har jag använt den här brow freezen ifrån Anastasia Beverly Hills. Annars är min favorit Makeup Meccas brow soap. Men sedan har jag också då deras Infinity Power Brows Sketch och Sculpt. Och den ser ut så här då. Och det här är alltså en penna. Jag har köpt den här i dark brown. Jag hade inte svarta bryn, nu har jag färgat dem precis ganska nyligen. En vecka sedan eller så, kanske lite mer. Men jag tror att det kommer ändå bli bra. Det här är alltså Infinity Brow Sketch och Sculpt. Det är en liten standard micro blade penna liksom. Och sedan är det en penna som man kan, en tuschpenna liksom, som du kan göra hårstrån med. So that's what we're gonna use today. Först och främst tar jag bara en liten brynpensel som inte har någon produkt på sig. Och borstar upp brynen lite grann. Nu gräver han i soffan, goals. Sedan tror jag att jag tar den här lilla, jag börjar med den här som är som en standardpenna. Oj, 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 han gräver ner sig i soffan, det går bra nu. Det är tidigt på morgonen här, vi har precis varit ute. Och jag ska göra det här nu när jag åker till jobbet, så han är, ja, busy. Jag börjar med att fylla i någon typ av form på brynen. Alltså jag gillar ju verkligen att forma bryn, jag tycker det är jättesnyggt och väldigt härligt. Men det är ju så inne med det här stora buskiga, och jag har ju så stora buskiga bryn så att jag är liksom inne för en gångs skull. Men jag ska ändå testa ut den här ordentligt idag. Färgen är faktiskt jättebra för att inte ska få för mörka bryn. Jag jobbar framförallt med nedre delen, har jag lite hål. Så att det liksom inte blir alltid, det blir inte alltid, det blir inte alltid helt jämnt. Sen ser jag till att borsta upp det hela tiden, som jag sen kommer vilja ha dem liksom. Förlänger vingen lite. Jag tror att jag gör det andra off cam. Jag tror att det
blir enklast så. Det här gillar jag verkligen, att den här sidan som har den här lilla tuschpennan är den skruvkork på. Och det tror jag verkligen hjälper till så att det inte, den inte torkar ut. Sen så bara ser jag till att göra lite hårstrån här då. Den här var väldigt pigmenterad. Den här sidan. Och den är ganska bred och den är ganska hård. Jag tror att det är en bra grej. Faktiskt. Fyller i framförallt. Jag har ett ganska stort hål på båda sidorna, precis i archen liksom. Oh. Så här ser de alltså ut då. Min lilla pennan. Jag tänker att när jag har geléat upp dem här så kanske jag behöver lägga till något mer. Jag låter dem här torka lite grann. De här är, om jag inte missminner mig, jag ska bara ta kartongen igen. De är veganska givetvis, som allt från Linda Hallberg är. Nu ska vi se, jag får med att de är vattenfasta, det är det vi ska titta. Supertunn ögonbrynspenna och tusch. Stod ingenting om att den är vattenfast faktiskt. Så då vet jag inte. Om jag ska vara ärlig. Det här är ju lite kul. På den här förpackningen då så står det alltid en liten burk. Du vet hur länge saker får vara öppnade innan de måste slängas. Den blöta pennan får vara öppen 6 månader. Och själva pennan, den vanliga traditionella liksom, får vara öppen 24. Och jag är så här, då måste ju båda vara slut inom 6 månader liksom. Förstår ni? Ja, spelar ingen roll. Nu då så gör jag, tar den här bryngelén. En väldigt speciell wand, vi ska se. Men den plockade upp mina hårstrån jättefint. Jag tar lite till. Nu är ju jag så himla van vid... Oh! Nu är jag så himla van vid hela brow soap-grejen liksom. Eller så att man trycker upp dem. Men okej. Det blir väldigt mycket produkt av den här borsten. Det är väl egentligen inte så konstigt. Jag tar bara den här rena igen. Och så att inte... Jag behövde borsta dem lite till och jag vill inte att det ska... jag vill inte ha mer gelé. Ska vi se om jag kan få bort allt det här. Alla mina tops är slut. Så är det. Så ser brynet ut alltså. Det ser bra ut tycker jag. Spontant, jag ska göra det andra också givetvis. Spontant så tror jag att jag kommer tycka om dem ganska mycket. Jag har lite svårt för geléborsten. Att den var så himla stor. Och jag är van vid någonting mindre. Men jag tror att det kan bli bra. Om bara gelén håller sig bra. Så kommer det att bli bra. Tror jag. Alltså då kommer jag kunna se över borsten. Den här gillade jag jättemycket för att gillar jag verkligen formen på den här. Ett problem som några såna här pennor har som jag blir tokig på. Och det är väl ett litet problem. Jag har ingen annan här bara för det precis. Det är att de är, alltså jag får öppna, alltså vanligtvis så är det en spoolie och en penna. Och då får jag alltid öppna båda för jag vet inte vilken som är pennan och vilken som är spoolie. Jag lär mig aldrig. Och det är en sån här grej som du vet bara irriterar mig. Här blir det inget svårt att veta vilken sida eftersom den är lite bredare på den här tuschpennan liksom. Så är det. Men jag går och gör det andra brynet, lägger lite ögonskuggsbas och jag kommer använda min favorit som jag använder mer eller mindre alltid från P. Louise, deras eyeshadow base i 02. Sen ska vi hoppa in i eyeshadow. Alltså den stora stjärnan i dagens look och jag inser att jag inte alls borde ha den här tröjan på mig. Men det spelar ingen roll, det är kallt här inne. Är den här, alltså den är så jävla fin. Låt oss plocka ut den i förpackningen så ni kan se den. Det här är också en av de sakerna som inte riktigt har släppts än tror jag. Utan den kommer när som helst, alltså kolla bara. Det här är alltså en Tartlet palett ifrån Tarte. Och den ser ut så här. Alltså det här måste ju vara varje oj vad gott det luktar. Varje neutral älskares dröm. Tarte gör otroligt bra kvalitetsskuggor, men ganska tråkiga skuggor. Och det är ju någonting som jag vet att de flesta av er tycker jättemycket om. Att jag älskar blå ögonskugga och glitter betyder ju inte att vi inte kan uppskatta den här neutrala momenten. Det jag kan säga rakt upp och ner som kommer att avtända en del av er och tända en del av er är att den doftar väldigt, väldigt sött. Typ karamelligt, chokladigt som mycket av Tarte grejer gör. Too Faced brukar också ha mycket så. Så bara så att ni vet det så kan det vara lite avtända. Den har en jättestor fin spegel som man kan ha uppställd om man typ är iväg och reser och sånt. Stort plus. Den här är så himla fin. Jag har tänkt att vi ska göra en relativt enkel look för att testa ut den här. För att jag har öppnat, jag vet inte om ni har sett en video, det spelar ingen roll, det kanske aldrig ens kommer för att jag blev så besviken. Men jag öppnade Beautylish sån här secret bag från en Julas lucky bag. Och då fick jag en ny färg i Stilas glitter och glow. Eller ska ju Stila. Och den ser ut så här. Och jag tänkte direkt på den här idag. Den här är ifrån Enchantress. Att den här kanske skulle
passar bra till den här paletten. Men jag vet inte, jag får se. Sen har jag också tänkt att vi ska lägga en eyeliner idag. Och det är ifrån Too Faced. Och det här är deras Killer Liner. Ifrån Too Faced. Men jag har inte öppnat den, så vi får se. Men jag börjar med ögonskuggan såklart. Men jag tänker inte att vi ska göra någonting jätteavancerat. Jag tror att jag börjar med Grounded som är här nere. Som inte är den mörkaste men nästan. Tillsammans med, nej vet ni vad? Jag tror, nej jag skiter i det. Jag tar Lashes här, den är lite ljusare. Och lite varmare. Så jag tar den här på en platt men fluffig pensel. Det här är Soft Definer ifrån Hiccup. Och packar på yttre delen av mitt öga. Den här skuggan ser matt ut. Men den ser också ut att ha lite glitter i sig. Den doftar väldigt mycket, vill jag verkligen bara säga. Som sagt, jag fattar att det inte behöver vara en big deal för många, men det är lite så här när jag håller paletten lite nära så är det nästan lite mycket. Jag tror dock att jag kan låta den här stå öppen lite grann, en natt typ. Så kommer nog majoriteten av doften att försvinna. Ja, oj, vilket fint pigment. Verkligen jättefint pigment. Jag tar en helt ren pensel, det här är Morphe's R39 och bländar ut kanten lite grann. Jag hade kunnat göra det med samma pensel men jag behåller den som påpackningspensel. Oj, den här är jättefin. Och bländar jättefint. Jag fokuserar på nedre delen. Jag drar upp den ganska högt för att när jag sen slappnar av, så här kanske inte ser ut. Men då vill jag att den ska synas även ovanför mitt crease. Det är ett bra hooded eyes, tungt ögonlock, you name it tips liksom. Att se till att den är över din globlinje. Oh my god. Jättefin brun verkligen. Den bländar så fint. Trots ni som följer mig på andra sociala medier vet att jag har väldigt mycket problem med mina eksem just nu. Och trots det så ligger det jättefint på locket. Vilket är väldigt imponerande tycker jag. Vi går in med nästa färg. Jag tror att jag tar något lite rosigt. Det spelar ingen roll att jag har senapsgul på mig. Jag kan alltid byta om sen innan jag ska åka. Jag jobbar i svart ändå. Jag tog bara på mig en tjocktröja nu på morgonen. För att det var så jävla kallt i lägenheten. Så det gör ingenting. Jag kan inte ha den här på mig på jobbet ändå. Så jag tar på mig någonting annat sen. So don't mind the clash. Jag tror att jag tar den här som heter Orchid. Som är lite mer rosig. Ah, nej okej, okay. Jag bara skojar, det är Orchid som är den skimrande givetvis, jag håller ju paletten upp och ner. Så Petal tar jag såklart. Som är fluffig pensel då, och över kanten. Åh, det är någon jag tänker på så mycket av mina kreatörpoolers som skulle älska den här färgen, jag undrar vem. Alltså, jag vet inte om Johanna Jonsson har gjort en video med den här paletten än. Jag har ju ligger så mycket efter mitt YouTube-tittande så det finns inte. Men hon skulle ju passa på så bra i den här färgen. Eller i de här färgerna. Det här är ju verkligen hennes. Alltså de här bländas så himla fint. Alltså så himla fint verkligen. Vi ska ju givetvis testa ett skimmer innan. Även om jag ska ha den där glittriga skuggan. Det måste vi verkligen göra. Men jag undrar vilken jag ska ta. Jag tror att jag testar de här två här nere som heter Paradise och Water Lily. Och jag gnuggar in mina fingrar här. Fuck it. Det här är alltså Paradise. Åh, vad fin. Och det behöver inte vara strukturerat utan jag vill att det ska vara bländat då. Det här är inte ett, det här är en sotning liksom. I alla bemärkelser. Oj, vad fin. Jättefin skugga. Det här är ganska mjuka skimmer vill jag säga. Jag kan vara så här, som ett litet barn när vi pratar skimmer. För att jag tycker att det är väldigt roligt. Men man vill inte alltid ha det. Det här blir helt perfekt bad. Det är jättefin verkligen. Vi tar Water Lily som är den ljusare. Längst in. Allt behöver inte alltid vara så avancerat. Alltså den här också. Det här kommer bli en helt fenomenal vardagspalett. Ärligt talat, jag tror att det här är en typ av palett. Den är inte jättestor liksom. Den är inte speciellt bred. Den känns inte bulkig men den känns ändå liksom rejäl. Och jag gillar verkligen att man kan sätta upp spegeln. När man väl reser sen någon gång när den här pandemin är över. Man kanske jobbar någonstans. Man har med sig. Man kanske ska till sin flick eller pojkvän. Eller du vet så att man vill ha något smidigt med sig som funkar. Då är det här perfekt. Det finns mörkare grejer om man ska på partaj. Eller bara gilla mörkare. Det är mer rosiga toner. Det är mer bronsiga toner. Det här tror jag är en superhit. Jag tyckte inte att den såg lika fin ut. Den såg inte ful ut men den såg inte riktigt lika fin ut tyckte jag. På
på nätet, som nu när jag håller den i min hand. Och it sure is beautiful. Jag går in med den första penseln igen bara, och den här Lashes. Lägger på lite lite ytterkant som jag liksom har bländat, och bländar in i skimrarna. Och det är bara för att jag inte vill tappa all mörkhet bara. Då känner jag mig lite, lite too nude. Men sjukt bra betyg, jag trodde ändå inte att jag skulle tycka om den så mycket. Men jätte jättefin verkligen. Och det har ramlat ner lite lite grann som ni ser, men inga överdrivna mängder. Jag kommer lägga samma skuggor allihopa som jag lagt här uppe nu i ordning från ytterkant till inre. Även under ögat, men det gör jag ju sen. Vi kör lite stila glitter och glow, jag känner ändå att vi är på den nivån i livet. Och lättaste sättet att applicera den här tycker jag är att ta ut på handen, åh vilken fin. Det är lättaste sättet jag tycker bara, jag vet att många människor använder olika. Sen brukar jag ta handen, liksom glugga här, och sen trycker jag bara där jag vill ha den. Jag vill inte ha, alltså den här kan man också använda typ som ett cut crease, förstår du, att man skär ut någonting och sådär. Men jag vill inte ha det, utan jag vill bara ha det här little glitter, because I love me some glitter. Alltså jag vill bara ha lite mer liksom, jag är ju extra AF, men jag vill inte ha en totally blinding. Jag vet ju redan att jag älskar den här, jag har aldrig haft den här färgen bara. Den här är så fin. Eller de här är så fina, den här var också så fin i färgen i och för sig. Dab, dab, dab. Och jag bara klappar ut den så här. Det behöver inte vara mer avancerat liksom. I love it. Och så får man givetvis se till att det är bländat i kanterna sen liksom. När den här har torkat så är den lite lättare att blända också. Om man vill slå bort någonstans eller sådär. But I love it. Kolla vad fint. Jag tycker verkligen om det. Men vi ska ju givetvis eyelina. Och det här är Too Faced Killer Liner. Oklart när den här släpps exakt. För den här fick vi också då ifrån Sephora-eventet. Too Faced är ett märke som jag inte koll på dem längre. Ni verkar inte vara så intresserade av Too Faced överlag eller generellt så. Och jag har liksom inte tyckt att de har släppt så himla mycket roligt. Men den här ser så himla fin ut. Det här är alltså en... Ah! Poo! Det här är alltså en kajalpenna. Jag trodde att det var en flytande liner. Då är jag med. Det här är alltså en då ska vi inte använda den här idag. När någonting kallas eyeliner, alltså jag vet, det här är en eyeliner, jag är med. Men i mitt huvud så betyder det att det här är en flytande eyeliner. Det var det vad jag trodde att det var. Men det här är ju en kajalpenna, och så mörk vill inte jag ha det idag. Jag hade kunnat sota en liner och så, men då hade jag velat göra det innan jag la skimret. För den kommer bara smetas ut. Så det blir ingen eyeliner idag. Det är lugnt. Jag tror inte att jag har någon annan eyeliner att testa idag. Men oavsett så blir det säkert jättebra. Jag får testa den i nästa sväng. Det här är nya fransar med House of Lashes och makeupartisten Patrick Ta. Jag har två stycken styler. Nu ska vi se om ni ser. Ni ser säkert inte. Det här är She's a Natural och It's a Look. Och då undrar ni, åh, jag undrar vilken Margareta kommer välja. And I'm gonna choose these. Det här är It's a Look, och de är lite lite mer dramatiska. Jag tycker väldigt väldigt mycket om House of Lashes lösögonfransar. Jag har inte använt dem jättemycket senaste åren, men de här tog verkligen min, vad heter det? Ja. Ja, jag fick verkligen de här. Jag tror på de här. Det här är alltså ett par lite mer kattiga, alltså lite mer utåtsprålande, vilket passar perfekt när det är lite mörkare utkant. Men de är väldigt väldigt mjuka och ganska simpla, eller vad man ska säga. Jag är hopplös på att ta på mig lösögonfransar på kamera, för jag sitter så här och det blir skakigt och så. Så jag springer och sätter på de här, och sen får ni se ut hur det var. Jag kan säga på rak hand upp och ner bara genom att titta på de här att de är ganska breda, så om man har stora ögon är det här bra. Jag kommer klippa av en eller två såna här små clusters på utekant, bara för att den får helt enkelt plats på mitt öga annars. Och då är jag ändå ganska stora ögon, men jag brukar alltid göra det, för att annars får jag ont här inne sen att det petar mig in i. Så, nu har jag fransade på mig, alltså jätte jättefina, ganska, i brist på bättre ord, mesiga mot vad jag brukar ha. Men med det sagt så tror jag att det här är en typ av frans som ni skulle tycka jätte jättebra om. Gick på den största, liksom, så bra, är ju att den gick så himla fort att sätta på. Och det tycker jag är allmänt en trait från House of Lashes, det är verkligen stamp stamp, färdigt. I really like them, jag tror att det här blir jättebra, de är också jättesköna. Så, so far so good, jag ser fram emot att testa det andra paret i dagarna. De här kommer ni definitivt att se på mig oftare. Det jag kan säga om den här bryngrejen är att de sitter rätt bra, men alltså den här gelén är stenhård. Och det är väl bra, för den kommer säkert sitta där de gör. Men
stenhård. Stenhård. Nu ska vi se. Jag plockar bort paletten en liten stund. Medan vi fortsätter. Det var ju tråkigt med den där killelinen. Gud, man kanske ska lära sig att läsa på saker, hörni. Bas har vi. Jag har blött en svamp. Jag har också använt den till ögonskuggsbasen. Det här är en beauty blender, which I love. Vi ska ha lite primer. Den här är väl att testa så länge, men jag vill testa den i en video. Så det är vad jag gör idag. Det här är alltså The Professional Hydrate Primer. Jag tror att vi allihopa någon gång har testat Benefits Professional. Och det här är alltså den återfuktande varianten. Och I am very excited about this. Den ska alltså vara lite utjämnande, vilket jag egentligen inte behöver, men återfuktande. Vi ska se här. Det bästa tipset med vanliga professional, det är att, oh, den känns precis som vanliga professional. Det är att man verkligen trycker ner den i porerna liksom, så att den gömmer ut. Okej, den här känns. Nu är det en stund sen, det medger jag, sedan jag använde professional sist. För att jag har ju inte porproblemet, så jag har nog inte gjort det sedan jag frilansade sist. Och det har ju gått ett år med pandemi, så att det är ett tag sen. Den doftar ganska starkt. Den doftar ganska gott, men den doftar ganska starkt. Jag vet inte riktigt av vad. Känner mig lite tacky, möjligtvis lite återfuktad också, men ja. Vi får se. Jag tror att den här kan sitta jättefint. Det var därför jag valde den till dagens bas. För det är den här. Innan vi går in med basen så vill jag bara öppna den här så att jag inte glömmer någon sen. Flair har släppt lite borstar. Och jag tänkte, och de här har jag fått hemskickade ifrån Flair. Eller från Flairs reklambyrå snarare. Den första är ett stippling brush. Det här är egentligen inte en typ av pensel som jag använder så himla mycket. Men jag tänker att vi i alla fall tittar på den. Sedan är det Angled Flat Top Brush, som jag tror är mer av en kabuki. Ja, hårt packad liksom. Och sedan är det en Sculpt Bronzer Brush. Och den här, det här är den som jag är taggad på. Det här är som en, ja, lite plattare, väldigt fluffig bronzer brush. I'm very excited. Så här är, åh, det är den sista. Det är de här, och sen så är det också en kabuki. Åh, vad mjuk och skön den här var. Så vi får se. Jag tyckte om Flairs penslar. Jag har använt dem ganska mycket på senaste. Och jag tyckte om dem väldigt mycket. Det ska bli kul. Nu slängde jag Linda Hallberg i marken. Sorry. Det ska bli väldigt kul att testa lite nya. Jag vet inte om jag kommer testa alla idag. Men det här är de nya i alla fall. Och I'm very excited. Jag har ju som sagt blöt en beauty blender. Men det är inte säkert att jag kommer använda den då. Men basen vi ska testa är den här. En av de mest efterfrågade foundations tror jag. Eller tinted moisturizer, vad man nu kallar det, i år. Eller senaste året liksom. Det här är alltså Smashbox Halo Healthy Glow All-in-One Tinted Moisturizer. Jag sprang förbi och köpte den här i butik efter jobbet. Alltså jag, för er som inte vet, så jobbar jag i en galleria och Kix ligger dörr i dörr med mig. Och en utav tjejerna där som jag, alltså jag är där inne ganska ofta. Inte just nu kanske jättemycket, men ändå ofta liksom. Hon hjälpte mig att färgmatcha lite snabbt, så att jag hoppas att den här är okej. Det här är i alla fall en ultra lightweight tinted moisturizer. Den är infused with the primer, så den primer, moisturizes, perfects och protect. Den har också SPF 25. Men kom ihåg att SPF i produkter är inte ett tillräckligt stort skydd, för man använder inte tillräckligt mycket produkt. En bra fingertum hur mycket SPF är om du trycker på den här nu och drar ut två stycken fingrar med produkt. Det är liksom det du ska ha på ansiktet, och så mycket foundation använder man inte. Så kom ihåg att det är ett fint extra skydd, men det ersätter inte ett solskydd. Låt oss nu testa. Jag är väldigt excited. Jag hoppas att den här färgen kommer att passa mig bra. Den börjar bara lite. Jag vet inte hur mycket vi ska använda. Sen tror jag att jag kommer börja med den här kabuki-style-penseln. Jag gillar att den är lite snedskuren faktiskt. Nej, färgen ser bra ut. Vi stod och velade mellan två stycken. Men då tar jag så här, jag tar hellre den ljusaste. Så att jag kan använda den när jag är som ljusast. Och sen så kan jag köpa, om jag tycker om den, så kan jag köpa en några steg mörkare. Som jag sen kan blanda emellan beroende på vart jag är liksom. Penseln känns bra. Jag vet inte, det här är ett problem tycker jag. Penseln ska man tvätta efter varje gång man använder dem. Speciellt krämpenslar. Jag förstår att inte alla gör det, men man ska göra det. Och
en helt ren pensel så här suger in väldigt mycket produkt. Och det betyder liksom att om jag använder den här 5 dagar i rad, då suger den inte upp ny produkt varje gång, men då ska den ligga här och härskna under dagarna. Och det gillar inte jag, men nu har den liksom redan sugit upp produkt, så nu tar jag lite till här då och testar ut den. Penseln känns bra annars. Jag förstår att många föredrar penslar, jag är inte en av dem. Jag är en beauty blender kind of girl. All the way. Jag har fått ganska mycket frågor vad jag tycker om Flairs beauty blender. Jag har testat en av typ 5. Men jag funderar på om jag ska köpa hem alla svamparna ifrån Kicks då, eller från Flair. Så kan vi kanske göra ett litet fullt test, vad tror ni om det? Okej, den här är så himla fin. Den är inte lika mycket glow som jag trodde att den skulle ha. Alltså den är absolut inte matt. Nu har jag något här. Men jag trodde nog att den skulle ha lite mer glow, fast den har ganska mycket glow förresten, jag ljuger nog. Jag fick lia det runt min näsa. Den sitter inte jättefint runt min mun där jag är som torrast med mina eksem. Men annars sitter den så himla fint. Kom ihåg då att det här är liksom inte en fulltäckande foundationprodukt, utan det här är en färgad dagkräm. Den ska jämna ut. Den ska jämna ut helt enkelt. Det är det den är till för. Att det ska vara en lätt täckande produkt som jämnar ut huden. Och den här är jättefin. Den täcker inte min rodnad och sådär helt. Det är lugnt. Sekunden jag går härifrån sen och det blir kallt, och det är jättekallt på jobbet just nu, då kommer jag bli en tomat ändå. Så det är ingen, no problemos for me. Tomater is till det blir varmare. Jag ska visa lite närmare hur det ser ut. Och med lite närmare så menar jag väldigt mycket närmare. Här ser ni ögonskuggan lite bättre också. Det här ögat är ju det där eksemen är som värst, så att det lägger sig liksom lite, det är inte produkternas fel. Så här blir allt på mig just nu. Bara så att ni inte, det är bättre att titta på det här ögat som inte är lika så. Skitsamma, basen är så himla fin hörni. För att vara en färgad dagkräm så har den ändå helt ok täckning. Alltså den har liksom lite mer än bara en hint av färg, och den är jättefin verkligen. Fin lyster, men den känns inte på något sätt oljig eller så. Utan ja, den känns väldigt... Jag hade egentligen en concealer som jag hade tänkt att testa, men den här basen var liksom, den är jättefin på mig, men den är lite ljus för den concealern, så jag tar bara en som jag har här hemma. Det här är från Clarins, och jag tänker att jag pratar lite medan jag applicerar den här lite grann bara. Den här är ungefär min hudton, den är inte uppljusande på något vis, och det är inte tanken heller. Jag lägger också lite grann runt näsan, för jag just nu snorar lite grann. Det är inte, jag är inte sjuk på något sätt, utan min allergi. Jag är ju allergisk mot min egen hund, och den är just nu kaos. Och på grund av andra mediciner jag käkar, så kan jag inte riktigt käka mina allergitabletter som jag borde. Så därför så är jag har sår i hela näsan för att jag snorar så mycket. Och det har som sagt ingenting med sjuk att göra. Så ni behöver inte oroa er när jag säger att jag ska till jobbet och så sitter jag här och snorar. Utan... jag har pratat med läkare, men i alla fall, jag tar min beautyblender här nu då och blender den här. Det här är en äkta beautyblender, eller vad man ska säga, alltså det är beautyblender märket liksom. Det är bara en ljusare färg som jag hittade här i en låda, helt ny. Och jag lägger den framförallt då här i T-zonen lite mer, eftersom den har ganska låg täckning. Pudret som jag ska testa är ifrån Ciate, och det här är Everyday Vacay Coconut Setting Powder, och jag är lite rädd, men den har fått ganska bra betyg, så jag tänkte att vi skulle testa den. Den är i alla fall så himla fin. Jag har haft den här en sväng, jag har köpt den på Look Fantastic, och jag har haft den en sväng och tänkt att jag ska testa den, men det har liksom inte blivit av. Ibland är det bara så att vissa produkter hamnar på hyllan jättelänge, och så vill jag inte testa dem en vanlig dag för att jag vill göra content med det, men ni fattar, det blir som det blir. Jag häller ut lite i, luktar lite coconut, men inte jättemycket, jag häller ut lite, och med lite menar jag mycket, i locket. Jag tar en puff, jag ska vända på den till en renare sida. Notera att jag sa renare och inte ren, för att jag är i det stadiet utav mitt liv att jag är glad om jag ens, ni vet, borstat händerna. Jag har varit extremt trött de senaste veckorna. Nu ska vi se. Okej, väldigt väldigt vitt puder, väldigt mycket coconut doft nu när jag applicerar. Oh, men fint, kolla vad fint. Men väldigt väldigt ljust. Om den här kommer, ni ser, den här kommer att slå upp tror jag på film eller video eller kamera. Gud, jag borde inte filma så tidigt. Den här kommer att slå upp vitt om du fotar med en blixt.
Och om du är POC, this bitch will look white as fuck on you. Och det är ju inte jätte sexigt eller talat. Jag behöver typ just nu inte pudra egentligen resten av ansiktet för att jag är så torr. Och det är ju ingen fukt ute överhuvudtaget. Det ska inte snöa idag ingenting. Det är skitkallt. Svinfint ser det här ut att vara. Jag har eksem under det här ögat lite. Och inte ens de framhävdes. Spännande hörni. Okej. Jag ska göra klart mina ögon och byta batteriet på min kamera som jag ser, för jag har blurrat så jävla mycket idag. Men jag tänker att jag ska spraya ett varv bara med setting spray innan vi går in med grejerna. Det kan torka in under tiden som jag gör allting det här. Och det här är Dewy Coconut Setting Mist 75 ml, också ifrån Seattle. Det är samma serie, allting. Och den här har också fått super super fint betyg. Och jag har testat så lite från Seattle. Men kolla vilken jävla fin flaska. Jag vet inte om det här är en sån här, den verkar inte ha skimmer i sig. Den luktar mycket coconut. Åh, jättefin mist. Men ganska stark, vilket är precis vad jag tycker om. Ibland, de här som är för fina, det blir bara som ett moln och så försvinner det. Det här blir blött på mitt ansikte. Jag fick ingenting på hakan, tror jag. Det här är liksom blött på mitt ansikte. Men väldigt fint, inga liksom splatter. Mycket bra, jag återkommer till den. Jag ska givetvis sätta ansiktet när allting är färdigt. Men jag lägger de skuggorna som jag har här uppe under ögat, byter batteri. Och sen fortsätter vi. Alltså den här basen är så fin. Den här. Oj oj, alltså nu. Ett tag tyckte jag. Det släpps bara tråkiga baser. Det finns ingenting bra, det finns ingenting ny, ingenting roligt. Både den här och den senaste jag testade från Urban Decay. Chef's kiss. Det ska bli jättekul att utforska den här lite mer hörni. Men nu ska vi gå över till bronzer. Och jag ska äntligen testa inget mindre än kultklassikerns lilla syster Hoola Light. Jag har haft Hoola i många, många år. Och det är ju liksom en kultklassiker. Men det här är alltså light som är väldigt, väldigt ljus. Och jag hoppas att det här kommer bli fantastiskt. Jag kommer ta den här nya penseln tror jag. Som jag fick ifrån Flair. Alltså deras Sculpted Bronzer Brush. Och så ska vi se vad den kan göra. Okej, okay, den syns definitivt. Nej, den doftar ingenting. Den luktar lite mansparfym. Det kanske är limmet. Den syns definitivt på mig. Jag var lite rädd att den är lite ljus. Men det är så många i min... Alltså jag glömmer typ bort hur ljus jag är. Kolla. Jag glömmer typ bort hur ljus jag är. Därför att man använder så mycket mörkare hela tiden. Alltså du vet såhär typ för att man vill testa någonting och hypen och bronsen och så. Men oftast så tycker jag att det är ett sånt där problem som många människor... utsätter sig själva för, mig själv inklusive, att jag använder någonting mörkare både i rouge och highlighter och bronzer och så än vad jag borde göra. Och kolla den här. Formulan är väldigt väldigt lik originalet, det kan jag säga med certainty. Färgen är Hoola Light Indeed. Okej. Okay. Shit, den har en matt finish, men den är liksom inte tvärmatt om ni förstår. Utan den är mer, ja, jag vet inte. Ja, den är nice. Älskar borsten. Så bra. Jag föredrar egentligen en ganska mycket större pensel för bronzer. Men det här gick ju hur bra som helst. Och den, jag gillar att den är lite pinched för jag kommer liksom runt om jag bara vill lägga. Jag brukar inte kontora näsa och sådär. Men jag brukar liksom vilja lägga lite där för att den ska bli så platt. And I really like it. Det här blir så bra hörni, jag känner mig så fin. Supertrevliga båda två. Hoola Light, 10 av 10. Fast jag visste typ det. Jag vet inte ens varför jag har tvekat om det. I should know. Jag har ett litet blush från Catrice och den här köpte jag för ganska länge sedan. Det här är deras Glowing Multicolor. Men jag hade inget annat rouge att testa så jag slängde in den här. För att jag har ännu inte testat den. Så den här är alltså från Catrice. Jag lägger lite på samma pensel. Oj, pigmenterad. Oj, jättepigmenterad. Ta lite till så ni. Oj vad mycket rouge. Hoppla hoppla. Och vet ni hur man gör? Då tar man svampen. Helst med lite bas från tidigare. Och bländar ut. Åh. Gud. So handsome today. So very handsome. Även den var jättetrevlig. Kolla. Men alltså. Den här basen. Chef's kiss alltså. Så fint. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om brynen ärligt talat. Jag måste nog testa dem lite mer tror jag. Det här är en av de sakerna som jag har varit mest taggade på länge. Den här köpte jag på Black Friday.
Paketet kom, paketet var tomt. Det var kaos, jag fick inte tillbaka, jag har fortfarande inte fått tillbaka några pengar och inte fått det. Jag har varit och köpt den igen. Och det här är alltså Dior Backstage Glow Face Palette. Så den här paletten har alltså kostat mig typ 1200 spänn. För att jag har köpt den två gånger och har bara ett exemplar, men kolla bara. Oh my god! Jag hade tänkt att jag kanske skulle egentligen ha något mer, vad ska man säga? Jag vet inte. Något mer rosa till den här looken kanske. Men nu har jag valt den här och nu kör vi. Jag tar en Hiccup Spotlight heter den här. Jag har hår på den, säger jag. Och så blandar jag den här och den här, tror jag. Oh. Jag gillar att gå fram hela vägen på äpplet. För att när jag ler så får det gärna bli det. Åh, gud, kolla den här. Vet du vad de här påminner mig om? Jag påminner mig jättemycket om Anastasia Beverly Hills nya highlighter. Både i färgen, nu blandar jag ju två men ni förstår. Både i färgen och i formula. Men jag gillar verkligen när det är mycket här. Jag vet att det inte passar alla, men eller inte alla gillar det. Men jag gillar det. Mm, okej. Okay. Lite här uppe bara. Okej. Okay. Väldigt varm palett. Passar ju extremt bra till min tröja. Jag kanske skulle ha tagit ett hårband också. Jag har ett matchande hårband som hänger här över mig. I den här typen av nyans. Jag gillar ju den här senapsgula. Men, okej, kolla that highlighter då. Alltså, jag älskar highlighter. Jag tycker det är så himla fint. So nice. Nu är jag klar med basen så då tar jag sprayen igen. Och mistar mitt ansikte. Älskar misten. Misten är fenomenal. Sista vi har att testa idag är läppen. Och det här är någonting som jag köpte också. Black Friday? Nej. Den här köpte jag. Nej, det var inte Black Friday men det var här någon gång innan jul. Och det här är Fenty Beautys senaste Gloss Bomb Cream. Oh, nej. Jag köpte den här när jag beställde Fentys hudvård. Som kanske redan finns i video, annars kommer den när som helst. Då beställde jag den här. Och det här är alltså deras nya cream gloss i Honey Waffles. Och I am excited. Nu återigen kanske inte det här kommer passa perfekt till mina läppar. Eller till mina ögon, men det får gå. Glossbomb-formulan ifrån Fenty Beauty är på riktigt min favoritglossformula. Men det här ska alltså vara en glitterfri och mer högpigmenterat gloss. Ja. Look at that gloss. Alltså, tyvärr så passar det inte perfekt till... Jag måste bara ha en liten pensel. Till ögonen idag. Kolla vad fint. Jag har ju också väldigt mycket eksem just nu. Så jag är ganska rosig runt läpparna. De doftar någonting speciellt. Doftar inte som original glossbomben. Doftar sött. Lite till. Känns fantastiskt. Passar det verkligen den här tröjan. Men inte ögonen. Super mycket. Men... Ja, jag älskade färgen, inte till den här looken, men till tröjan, så kan vi säga. Och det är allting för den här videon, vad är mest spännande då? Jag älskade misten, alltså själva misten på misten. Basen ifrån Smashbacks, mycket lovande. Om den här håller fint under dagen idag, då har vi en vinnare. Pudret sitter jättefint, ögonskuggspudret. Alltså egentligen så är allt fint. Jag har nog ingenting. Det skulle vara att jag tycker att jag vet inte om primern har gjort så jättemycket skillnad. Kanske. Den här highlighten förresten är ganska glittrig. Bara så ni vet. Det behöver inte vara någonting negativt. Bara så ni vet så är den ganska glittrig. Och brynprodukterna ärligt talat, jag vet inte. Jag slängde ju ena på golvet då. Men jag vet inte. Mina bryn känns ganska crusty, men de är ändå fina liksom. Så, inte nödvändigtvis någonting negativt, men kanske inte någonting positivt heller. Om jag ska vara ärlig. Med de här ögonen. Beautiful. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt att det är lite roligt med lite testa nytt smink. Det var ju som sagt en svängig luring sen. Tack för att ni tittade som sagt. Och så glöm inte bort att prenumerera och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!